Sen exakt hur detta kommer påverka mina möjligheter att fullgöra mitt uppdrag, det vet jag inte. Men jag kommer finnas till hand för partiet att jobba med det de vill att jag ska jobba med. Men jag har inte fått några påstötningar från partiets sida att jag ska förändra mitt politiska engagemang på något sätt. Det har inte framkommit. Utan man har sagt att du får göra det som du känner är bäst. Och fråga lite till dig. Mm. Varför tycker du att det är okej att fortsätta arbeta utan att vara med man när andra ledamöter i andra partier? Vilka värderingar andra gör, det får ligga hos dem. Den analys jag gör det är att jag är oskyldig till de här brotten. Jag är inte dömd för några brott. Jag har inte begått någonting fel som gör att jag ska ha ett rättsligt ansvar för det. Det är min utgångspunkt. Sen exakt hur det här kommer påverka mina möjligheter att fullgöra mitt riksdagsuppdrag den närmaste tiden, det vet jag inte idag. Men jag har inget påbud eller just nu någon tanke på att gå hemma med lön och inte jobba. Det har jag inte tänkt göra. Sen hur det kommer påverka mitt utskottsarbete och sådana saker, det kan inte jag svara på idag. Men min ambition är att jag ändå ska försöka göra någon slags nytta som riksdagsledamot även under den här tuffa perioden.